Hur gör vi det här? Jag har ingen aning, Simon. Hey, kolla. En banan. Jag kan kasta den här bananen så att den hamnar bakom honom. Och då kanske han reagerar på det och då springer bara. Och så attackerar vi honom. Ja. Kör på det. Kör! Titta tomten, talismanen. Ta den. Nej. Ta den Ebbe! Simon. Snälla. Var är mina renar? Vilka renar? Jag har inte hört talas om några renar. Snälla. Vi vet inte vad ni är. Så. Vilka är ni än? Var är renarna? Vi vet att du har renarna. Jag har inte hört talas om några renar. Okej, Simon. Död honom. Nej! Ja, det gick ju bra. Ja, det kan jag döda någon. Det var lite jobbigt, men... Nej, kom tillbaka med talismanen! Den är ond! Gå inte ner!